Då så tror vi på att den där bilden ska vara rätta. Och då går jag och klickar på den och så får jag hans url. Bam. Och så hoppar jag tillbaka och så går vi ner till... Nu har jag fusk här så att det blir att den här kommer upp. För den finns väl inte i artikeln då. Man kan ju aktivera en sån här på inställningar. Va? Jag kan visa det sen. Annars kan man ju klicka här då. Så går vi ner och så tittar vi på bild. Där, då ligger det två stycken. Och då ligger de på samma ranking, va. Och den här som var snyggare, det är den, va. Så då går vi bara och gör så där, trodde jag. Där ute, det. Föredrag i rang. Så det, och sen kan man ju ta bort den då. För den här var ju inte snygg. Jag har så att den som är rankad högst tror jag kommer upp här nu. Och det gjorde den, va. En liten fix jag har. Och man kan ha alltså flera argument och så säger man vilken som är preferred, den där lilla pilen bredvid. Egentligen är det inte så bra att ha det. För det kan bli folk skriver ställer sökfrågor. Men nu har vi det. Nu går jag till svenska. Puff, och så tittar vi att då blir det sådär, va. Sen kan man ju börja fråga sig, är det här bra källor? Jag tycker det inte är. Men han är ju från Tyskland. Ska vi bra? Mm.